Det som är mest oroande med klimatkrisen är att det påverkar allt som vi känner till. Vi kommer inte längre att leva i en värld så som vi känner till den. Och det påverkar människor. Det drabbar redan människor idag. Vi kommer också ha en ekonomi som ser helt annorlunda ut. På Söderberg & Partners så tycker vi att hållbarhet är viktigt för att vi är en del av ett ekosystem och vi samspelar med samhället och dess intressenter. Så för oss är det viktigt att vi bidrar med vårt och gör vårt bästa. Vi valde att samarbeta med Solvatten för att vårt CSR-arbete fokuserar på att skapa en tryggare och hållbarare värld för ungdomar och barn. Och där passar Solvatten perfekt in. Vi tycker också att Solvatten är en bra innovation och vi vill gärna att fler får upp ögonen för den produkten. Det finns definitivt konkurrensfördelar med att arbeta hållbart. Vi ser att bolag som är hållbara har presterat finansiellt bättre än bolag som kommer sämre ut i olika hållbarhetsbedömningar. Det är också så att konsumenter och kunder fattar köpbeslut baserat på hur hållbart ett varumärke är. Det påverkar också vår möjlighet att rekrytera talanger eftersom den yngre generationen tycker att det är särskilt viktigt att ett bolag arbetar med hållbarhet och är i framkant. Mitt sista medskick till företagen är att även om en kapplöpning skulle leda till snabbare resultat så är vi egentligen inte i konkurrens mot varandra utan vi jobbar alla mot samma slutmål.